Det är dags för vår nästa talare. Skogsutredningen, en skrift på 1300 sidor och 50 olika förslag, kommer nu att stå på agendan. Vår nästa talare är inbjuden som utredningssekreterare för skogsutredningen och inte som naturvårdare vid Naturvårdsverket, som kanske vissa av er känner honom som annars. Tommy Ek är biolog och naturvårdare och är med oss online för att prata om den biologiska mångfalden i skogsutredningen. Kan du se och höra mig, Tommy? Ja, jag ser det på min telefon bredvid här, men det ska nog funka. Hör ni mig och ser mig? Det är det viktiga, att vi både hör och ser dig, så det var ju toppen. Jag ska bara avsluta min lilla påannonsering här, för förslagen väcker ju frågor i skogsutredningen. Kommer inventeringen av nyckelbiotoper att försvinna? Ska vi skydda en 500 000 hektar fjällskog, och vilka frågor är viktigast för att regeringens mål om biologisk mångfald ska kunna uppnås? Då var jag klar, och så lämnar jag över till dig, Tommy Ek. Varsågod. Ja, tack så mycket. Då får ni säga till när ni visar min PowerPoint. När ni har kommit till, för den är lite beroende av. Vi skulle kunna smälla upp den redan nu om du vill att vi gör det. Ja, nu är den, absolut. Nu är den framme, så, så får du säga sen. Vi gör som på de gamla bilderböckernas vis när man hade en kassett och en bok framför sig. Att du får säga när det är dags att vända blad. Ja, precis. Jo, tack så mycket för att jag fick komma. Vi har ju presenterat den här utredningen nu på en massa olika ställen, men det här är första gången för naturvårdspublik på det här sättet. Så som naturvårdare så tycker jag att det är väldigt roligt. Sen vill jag ju då understryka att jag är sekreterare i utredningen, och utredaren Agneta Ögren, det är hon som så att säga har beslutat om vad vi ska gå fram med och så vidare. Så att jag kommer att förklara utredningen och svara på frågor, hur vi har resonerat och sådär. Men inte försvara utredningen, så brukar jag uttrycka det. Men jag är väldigt väl insatt, och jag kan säga då, ni som nu en del i publiken ska svara på den här remissen och tycker att det är jobbigt att läsa de här 1250-1300 sidorna, då kan ni ju fundera lite grann på hur det var att skriva dem. Det var ett rejält jobb, kan jag säga. Så tänk på det när ni är på sidan 832 och börjar tröttna. Jo, vi föreslår då ungefär 50 förslag i utredningen. Och jag kommer nu att prata om det som har stor betydelse för biologisk mångfald. Det var det som var uttryckt som önskemål här. Så jag kommer inte att prata så mycket om äganderätt, vilket vi har pratat väldigt mycket om i andra sammanhang. Eller så mycket om växande bioekonomi eller andra delar av utredningen då. Men förslagen ska ses som en helhet. Nu får ni höra en delmängd av förslagen, men de måste sättas ihop och ses som en helhet tillsammans med dem jag inte kommer att prata om idag då. Jag kommer att nämna lite kort så förstår ni på ett ungefär. En av frågorna som vi skulle utreda, det var ett väldigt omfattande direktiv. Vi hade ett utredningsdirektiv på 22 sidor med väldigt många skavsatser. Men en av de allra viktigaste var, det var att vi skulle svara på hur ska internationella åtaganden om biologisk mångfald förenas med en växande cirkulär bioekonomi. Och det kunde vi inte svara på, kan man säga, på det sätt som kanske hade önskats att vi skulle kunna svara så här gör man. Det är nämligen så att behoven av fossilfria produkter skapar ett väldigt stort tryck på mer avverkning och en höjd tillväxt i skogen. Men Sverige har också väldigt ambitiösa mål för bevarande biologisk mångfald som vi har tydliggjort båda de här delarna. Och en av huvudsatserna i utredningen är att de här målen som Sverige har är oförenliga. Och då får vi börja med att titta lite grann på bioekonomins anspråk på den svenska skogen. Om ni ser den här gröna rutan här till vänster, där det nere till vänster med produktionsytorna beskrivna, det är cirka 20 miljoner hektar. Visst byter ni bild åt mig här, slår det mig? Vi byter bild, Tommy. Hänger ni med på, jag tror ni förstår när jag byter bild. Jag är på bild 4 nu då. Ja, det är vi också. Ja, vad perfekt.
Jo, där ser ni produktionsytorna då som är i dagsläget är det möjligt att uthålligt ta ut ungefär 90 miljoner skogskubikmeter per år det är tillväxten och det är den möjliga avverkningsnivån då på de 20 miljoner hektar produktionsytor som finns. Och naturvårdsytorna ser ni där med lite mörkare grön färg. Det är dels formellt skydd, frivilligt skydd eller frivilliga avsättningar och de hänsynsytor som finns då. Och sen till höger har ni grått den här den improduktiva skogsmarken då, där det inte bedrivs något skogsbruk. Det så, där har ni så att säga skogen. De anspråk som bioekonomin gör på skogen, de ser man här då om vi har 1% årlig industriell tillväxt till år 2050, då behövs det enligt den gula linjen där 128 miljoner skogskubikmeter per år för att tillfredsställa den industriella tillväxten. Och den intressantaste siffran är kanske den om färdplan för fossilfritt Sverige som Svante Axelsson och så vidare har tagit fram då i det arbetet, som visar att man behöver någonstans mellan 125 och 150 miljoner skogskubikmeter. Det behövs alltså väldigt mycket mer virke ut ur skogen eller biomassa ut ur skogen om vi ska nå tillfredsställa bioekonomins anspråk då. Då kan vi byta bild. Nu är jag på G med det. Och då ser vi här då naturvårdens anspråk i rött här. Och det där vill jag förklara lite grann, och det kopplar också till tidigare föredragning idag. Det här med rött här är alltså det behov som för ökade naturvårdsavsättningar som man har räknat fram i artikel 17-rapporteringen. Det som nämndes tidigare idag och som har kritiserats då lite grann från skogsnäringens sida, att det har varit otydligt och man har inte förstått hur man har gjort och så vidare. Det som utredningen har gjort är att vi har gått igenom den rapporteringen, jämfört den med den forskning som finns, och vi bedömer att den rapporteringen är helt enligt vedertagen forskning, så vi bejakar så att säga den rapporteringen. Vi ser ingen anledning att kritisera den utifrån att man med gynnsam bevarande status menar det som Sverige har skrivit i sina miljömål, levande skogar och ett rikt växt- och djurliv, nämligen att alla i Sverige naturligt förekommande naturtyper och arter ska ha gynnsam bevarande status över vårt land. Så det målet då, som det nationella målet som Sverige har och som vi har då tolkat att begreppet gynnsam bevarande status är detsamma som EU menar, då har vi lyft fram de här arealerna då, att det är 3 miljoner hektar ytterligare som behöver avsättas för naturvård om vi ska klara den bevarande statusen. Det mörkröda, det är sånt som har höga naturvärden, och det ljusröda är sånt som har restaureringsbehov. Det här är alltså inga nya beräkningar vi har gjort, utan vi har bara tydliggjort de som har varit lite gömda i rapporteringarna, kan man säga. Så det där betecknar vi som konfliktytor, för de ytorna behövdes ju även för en ökad bioekonomi. Och vi säger att de här två målen är oförenliga och föreslår då att politiken ska tydliggöra hur vi ska, nu var det ju byta bild här då förresten. Och ta fram ett politiskt beslutat nationellt mål för ökad tillväxt i skogen. Alltså hur mycket ska vi öka tillväxten? Men också ett tydligt politiskt ställningstagande om hur mycket skog som ska avvaras för bevarande av biologisk mångfald. Och det ser ni där då, att då är det en delmängd av det här röda. Det är bara ett exempel då hur man skulle kunna göra. Men att man måste på något sätt avväga de här målen mot varandra politiskt och bestämma hur det ska gå vidare. För de här oförenliga målen, det är de bland annat då som har gjort att det blir problematiskt med äganderätten. Men det går jag inte mer in på nu. Okej, hur ska det här politiska ställningstagandet kunna tas då på ett så vetenskapligt sätt som möjligt? Då byter vi sida. Det är ju frågan om det utredningen tycker är att man ska bejaka den vetenskap som finns och sen istället ändra
mål istället för att börja diskutera hur ska man räkna på siffrorna så att man uppnår sina mål, som det lite grann har varit nu från olika sidor. Det blir väldigt konstigt alltihop. Så vi föreslår ett vetenskapligt råd för biologisk mångfald i skogen. Och nu skulle ni byta bild till den som heter förslag av stor betydelse för biologisk mångfald. Och det är motsvarande klimatpolitiska rådet. Vi har tittat på klimatfrågan där man är hyfsat överens om vetenskapen och sen diskuterar man mål och medel. Och vi tycker att man borde göra samma sak med den andra ödesfrågan för den här planeten, nämligen biologiska mångfalden då. Så ett vetenskapligt råd så vi kan komma fram till våra mål och medel utifrån ett vetenskapligt perspektiv. Och då behöver vi mer kunskap om ett antal saker här då, som vi föreslår utredningsdirektiv utredningsuppdrag till myndigheter och SLU och andra här då, och forskare. Vi behöver veta mer om representativiteten och konnektiviteten. Det är två biologiska begrepp om hur, som handlar om hur representativ skogsskyddet är och hur sammanhängande det är. De är viktiga och vi har dålig koll på det. Vi behöver mer kunskap om den improduktiva skogsmarken för att veta vad den har för betydelse för biologisk mångfald. Och vi behöver mer kunskap om miljöhänsynens kvalitet och särskilt dess varaktighet. Vi vet hur mycket som lämnas på hyggen, men vi vet inte hur länge det blir kvar. Och utifrån detta föreslår vi att man gör en ny och bredare bristanalys av biologisk mångfald i skogen som bland annat ska visa hur mycket som behöver avsättas som reservat, frivilliga avsättningar, men även andra delar som naturvårdande skötsel och så vidare. Och utifrån det så ska politiken göra det här ställningstagandet om hur Sverige ska uppfylla sina internationella åtaganden på kort och på lång sikt. Det vi menar är att de här målen är oförenliga på kort sikt. Då kan vi byta bild. Och sen föreslår vi att man tar fram ett nationellt handlingsprogram för biologisk mångfald i skogen när man har tagit gjort politiska ställningstagande. Förlåt Tommy att jag bryter in. Jag ska bara säga att nu är det 5 minuter kvar på din presentation och sen så finns det också folk som har frågor som de gärna vill ställa till dig. Jag ville bara säga det. Förlåt att jag avbröt. Du får gärna fortsätta. Tack. Jättebra. Och det här nationella handlingsprogrammet, det föreslås då beslutas av regeringen. Och här kommer kanske det som är mest ifrågasatt från naturvårdens sida. Då. Vi föreslår att frivilligt formellt skydd, det ska vara utgångspunkten för det fortsatta skyddsarbetet. Precis som det är i Norge. Och det förutsätter ju då att skogsägarorganisationerna tar sitt, vad ska man säga, sitt ansvar och tar del av det här arbetet och hjälper markägaren att föreslå områden som funkar för formellt skydd då. Och att markägare går samman för att föreslå större områden som är precis det som behövs också då skyddas. Sen föreslår vi att vissa särskilt omistliga värden i sista hand kan skyddas med tvång då. Och det föreslår utredningen ett antal skogstyper. Vi föreslår att ersättningsmark från Sveaskog ska vara en viktig del av skyddet. Att skyddsvärda statliga skogar ska skyddas först. Också att naturvården och skötsel, miljöhänsyn och inventeringar och annat sånt ska ingå i det här handlingsprogrammet. Då. Och att framförallt målen ska synka med resurserna. Vi föreslår fler nationalparker och ökad naturturism. Därför att bredda bioekonomin så vi ska tjäna mer pengar på de skyddade områdena för naturturism då, och sen mer naturvårdande skötsel. Så kan vi byta bild. Sen måste jag lite kort nämna då kring nyckelbiotopsinventeringen att den ska ersättas. Vi föreslår att den ska upphöra och ersättas med en annan inventering som vi kallar naturmiljöbeskrivning. Och det beror helt och hållet på den juridiska analysen som säger att nyckelbiotopsinventeringen utgör ärendehandläggning. Och det är därför som vi föreslår att Skogsstyrelsen ska sluta att registrera nyckelbiotoper. Och vi föreslår istället en annan inventering som är rättssäker. Och ni får ställa frågor mer om jag ska förklara varför vi kom fram till att den inte är legalt korrekt. Då.
Vi föreslår istället att man gör då en inventering av så kallade som vi kallar naturmiljöbeskrivningar som beskriver förhållanden i naturen som kommer att särskilt betydelse för biologisk mångfald. Och det man inte ska göra då är en sammanvägd naturvärdesbedömning vid inventeringstillfället. Det är det som är problemet med nyckelbiotopsinventeringen. Och det här ska då vara underlag för markägarnas egna beslut och myndigheternas tillsyn. Vi föreslår en del förändringar i skogsbrukslagstiftningen. Att det ska bli tydligare skillnad mellan miljöbalken och skogsvårdslagen. Nu är vi på sidan 10. Att vi formaliserar kravet på kunskap i skogsvårdslagen och att en markägare måste ha tillräckliga kunskaper för att fylla i sin hänsynsredovisning, alltså det vi kallar för avverkningsanmälan. Och genom att detta genomförs så ska man kunna halvera handläggningstiden för avverkningsanmälan till 3 veckor. Vi föreslår lite nya flexiblare former för biotopskydd och naturvårdsavtal. Att vi ska få skattefri ersättning för områdesskydd. Och sammantaget tror vi att det här tillsammans med det frivilliga formella skyddet ska göra att naturen blir något positivt. Någonting som markarna vill skapa istället för att det blir någonting farligt för äganderätten. Sen ska jag avsluta med det förslag som har fått störst medial uppmärksamhet. Då, och det är förslaget om ett stort områdesskydd för fjällskog med höga naturvärden. Det här är också då någonting som utredningen liksom vi har velat göra. Vi har velat vända på stenar och dra skynket av spökena som finns bland annat kring de här formella eller behoven av formellt skydd och så vi pratade om nyss. Det här är första gången som vi kan presentera hur stor areal med sammanhängande naturskogar som finns med dokumenterat höga naturvärden. Det här är en sammanställning då av Länsstyrelsens inventeringar som Naturvårdsverket har gjort. Så de här arealerna har dokumenterat höga naturvärden. Och det är sådana som ger avslag idag vid tillståndsansökningar i fjällskog. Kostnaden för staten för att skydda det här skulle vara 14,4 miljarder. Plus att Sveaskog och Fastighetsverket skulle teoretiskt avstå en intäkt då i de här markerna. I princip avverkar man ju nästan ingenting. Tommy, förlåt. Nu måste jag avbryta dig. För det finns jättemånga som vill ställa frågor. Det finns också anledning för dig att återkomma till frågan när vi har en efterföljande paneldiskussion där du också är inbjuden. Ja, jag har förberett 20 minuter och det dröjde ju 5 minuter innan jag fick börja. Kan jag få visa bilden på fjällskogen? Då kommer vi inte kunna hinna med den. Ska han få köra på? Ja, då får du fortsätta. Varsågod. Det anledningen till att vi föreslår det här är ju för att det här är unika skogar i Västeuropa och de är inventerade på det här fina sättet av länsstyrelserna. Så nu kan vi visa den här kartan och visa den här bilden. Och själva poängen med skyddet är inte artbevarande, det är det sista jag vill säga. Utan det är, för det, arterna är redan bevarade i fjällskogen, utan det här är ett bevarande av ekosystemmångfald. Den biologiska mångfalden består av genetisk mångfald, artmångfald och ekosystemmångfald. Så det här är bevarandet av biologisk mångfald på den högsta nivån, ekosystemmångfald. Och problematiken här är att det finns 7000 markägare. Och därför så kommer det kräva mycket för det här skyddet då. Så där ser det ut. Det är de lila områdena på bilden är kalfjäll och fjällbergsskog. Det gröna är skyddade områden idag och det röda är det som då är förslaget i skogsutredningen. Då stannar jag där. Då får ni titta på den här PowerPointen sen och återkomma till mig om ni vill. Det var svårt att hinna göra det här på under 20 minuter. Då kan vi gå till frågor. Det är ju självklart en grannlaga uppgift att summera 1300 sidor på 20 minuter. Men jag tycker att vi fick ut väldigt mycket bra information från presentationen. Stort tack för det. Då är det dags för frågor. Mark, vad har vi fått in? Ja, återigen har vi fått in väldigt många frågor och vi hinner börja med en bråkdel.
Men det är många frågor som rör de här naturvärdesinventeringarna. Så jag kan nämna några så kan du prata lite mer om dem. Vem bestämmer om en naturvärdesinventering behövs? Och kommer det att tas fram en särskild metodik för den här inventeringen? Kommer resultaten att vara tillgängliga? Och om inte de är tillgängliga, hur kan man då se till att kommunerna har bästa möjliga underlag för sin planering? Några frågor till att börja med. Ja. Metodiken som vi föreslår, den utgår ifrån nyckelbiotopsmetodiken i nordvästra Sverige där man har provytor och gör en beskrivning av olika parametrar i skogen. Det man inte ska göra är en sammanvägd bedömning och säga om området är nyckelbiotop eller område med naturvärde, utan man stannar innan det då. Så att i princip är det samma metodik vi föreslår som nyckelbiotopsinventeringen, är att samma saker samlas in då. Och det är tänkt att markägare och myndigheter ska kunna använda det här då, i sitt arbete. I vilken utsträckning det här kommer att vara offentliggjort, det har inte utredningen riktigt sagt, satt ner foten. Det vi har sagt är att det får man titta på juridiskt. Men ska man kunna ha en samverkan i landskap som vi ser som väldigt viktigt, så måste åtminstone grannarna, omgivande grannar och så vidare, ha tillgång till det här. Och jag kan heller inte svara på den juridiska analysen av hur det kommer kunna användas av kommunerna. Men jag utgår från att eftersom staten ska kunna använda det, så bör kommunerna kunna använda det också. Nu vet jag inte om jag svarade på alla frågor där. Det var lite många på en gång. Och fler kommer också att komma. Jag är rädd för att vi inte hinner med frågor just nu från talarna. Men Mark kommer att spara frågor till den efterföljande paneldiskussionen. För nu har det blivit dags att... vi kommer ju se dig igen, Tommy, snart. Så stort tack för nu. Och så ses vi om ett tag. För vi behöver gå vidare till vår nästa talare.